Gåse. Författare Hedvig Sonnenberg. Det var en gång en sjö som hette Gåse. Gåse ville inte bo i det djupa mörka havet i Nordamerika längre. Han ville bo i Oceanien och träffa stora, vackra, coola fiskar. Men hur ska en liten sjö klara sig i ett helt nytt och helt annorlunda landskap? Han bestämmer sig för att fråga spågumman Mia. Hon sa att han skulle lyssna till sitt hjärta. Då bestämmer han sig för att ge sig av. Det har gått en vecka och allt känns bra. Men det kommer hajar, massor av hajar. Gåse simmar så fort han kan och simmar in i ett korallrev fullt av fiskar. Han blev välkomnad och fick bo där. Han levde lycklig alla sina dagar.